Jenny Alversjös relation med kollegan i Nyhetsmorgon. Här blir den tydlig. Här går kemin inte att förneka. TV4:s Nyhetsmorgon är ett Sveriges mest folkkära program. Många programledare har tagits till svenska folkets hjärtan och programmet lyckas alla engagera tittare med en blandning av djupa samtal och busiga påhitt. Jenny Alversjö är en av de mest kända profilerna från programmet. Hon har jobbat länge på kanalen och det är många som uppskattar henne i rutan. En annan flitigt förekommande profil i Nyhetsmorgon är kocken Erik Videgård. Han har jobbat som krögare på restauranger runt om i världen och nu syns han ofta i Nyhetsmorgon där han får göra det han älskar mest, laga mat. Jenny Alversjös relation med kollegan. Just Jenny Alversjö och Erik Videgård har en speciell relation. Kollegorna syns inte bara i rutan tillsammans, de träffas också ofta och gärna utan programmet. För bara några veckor sedan åt de middag tillsammans, och Jenny passade på att skicka en fin hälsning till sin kollega på Instagram. Japp, vi pratar livet, mänsklighet och allt däremellan. Tycker så mycket om att fylla livskapen med dig att Videgård blänkande stjärna röt hjärta, skrev Jenny om middagen. Här blir relationen tydlig. Det är tydligt att Jenny blir glad när hon får hänga med Erik, och det verkar vara ömsesidigt. Under lördagens sändning av Nyhetsmorgon var det Jenny Alversjö som lotsade tittarna genom morgonen. Med bara några dagar kvar till presidentvalet i USA handlade ett av inslagen om hur de olika partierna i landet äter. Och vem stod bakom matlagningen om inte självaste Erik Videgård? Redan från början blir kemin mellan dem tydlig. Hur vet du vad de gillar? Frågar Jenny Alversjö om presidentkandidaternas mat. Jag har något fantastiskt. Det kallas för internet, säger Erik med ett leende. Oj då, den lilla flugan, svarar Jenny. Sedan börjar kollegorna skratta och får samla sig för att kunna fortsätta. Resten av inslaget fortsätter de skratta och deras leenden går inte att ta miste på. Vilken härlig energi mellan Jenny och Erik, som verkar trivas fint i varandras sällskap både framför och bakom kameran.